Ja, nu har Karin och jag redan diskuterat fram ett program. Ja, Karin, hon har diskuterat fram många saker, visst. Men vi ska göra någonting. Jag tycker inte om det här. Är det en kupp? Kupp? Ta inte för stora ord nu. Det här är ju ett krisläge. Det måste du ju fatta. Och nu gäller det dig. Ja, jag är inte med på det här. Det tror jag nog att du är. Vad menar du? Ja, ta till exempel dammode. Där finns det ju risk för att vi måste byta chef. Om vi inte kan komma fram till någonting annat, du och jag. Det vore väl synd om inte Ingrid skulle få visa vad hon kan. Mer än några månader. Eller?